Hey, what's going on, guys? Welcome to the channel Dit Commando. I'm a former Royal Marines commando, and today we're going to be reacting to the 9th episode of the Jägarsoldat, the Swedish Ranger soldiers, and I'm really looking forward to showing this episode to you guys. Before we get into the video then, guys, please smash that like button, I really do appreciate it, and subscribe to the channel if you haven't subscribed already, making sure you press that notification button so that you're notified when I next release the next episode. Also, guys, make sure you join that Discord. The Discord link is in the description below. That's the place where you can send all of your video recommendations into me or chat with the rest of the community on there as well. We've got a fantastic community and it's growing day by day. But other than that, troops, we'll just get straight into it today. We're not going to mess about. I hope we've got a massive audience like we did yesterday. I'm sure we will. If you've got any questions, drop them in the live chat. Kamratskapen här som vi har, när man lever med varandra så pass mycket som man gör, ja men det blir något speciellt. Första gången på skidor så det... Hur ska jag ramla så att det är smidigast att ta mig upp? Det är beryktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. So troops, 9th episode, we're absolutely smashing our way through this. Literally yesterday we had over 500 people on the live premiere, so if we can get anything near those numbers again, I'll be one happy Marine, guys. If you are watching this live, thanks for watching it, troops. I hope you have a good one. Tim Walsh, övningsledare för övningen Optimera stridsvärdet, tidigare kallades för AGU, Aldrig ge upp. Jag kommer att kalla den AGU. AGUn syftar till att kontrollera utbildningsståndpunkten på rekryterna. Det vi prövar är ju framförallt viljan och förmågan av det de har lärt sig. Jag har valt att lägga upp den här övningen med mindre sömn än vad de är vana vid. Och de kommer ha mindre mat att tillgå, just för att de ska lära sig att kroppen fungerar ändå. Det är AGU. Jag är rädd. Konstant. Just nu är jag ju väldigt nervös. Snart kommer vi gå ut i fält och ha det asjobbigt. Jag ska göra en övning som heter Aldrig ge upp. Säg inte det någonting. Hjälp mig. Right, so the exercise is called Never Give Up. It sounds pretty intense. It probably is. I've heard loads of people talk about it, say it is. It was formerly known as AGU, I believe. If you've done that exercise, the old one, the AGU, let me know in the comments, guys. I want to know your experience. Was it good? Was it bad? How was it, guys? Vi hade ju fått ett scenario egentligen, liksom vi hade någon mening när vi gick ut i fält, där vi aldrig haft innan. Nu så var det ju en fiende. Jävla gubbar! Ta på väl av sängarna. Det är kul att få göra en övning där vi kan inte riktigt. Vi får tänka mycket själva. Vi läser upp i spegeln här. Man kommer må riktigt dåligt och jag lär klaga som alla andra fältsaker. Det är som att hoppa på en berg- och dalbana. Men det kan du inte gå. Det är backen utför. Det finns vissa som tänker att de bara får överköka. Och det finns jävligt nervösa. Alltså just nu är jag taggad, jag vet inte vad. Ja. Det kommer gå över snart, tror jag. Rädda, störa inom tillhörigt område minst till midnatt mellan söndag och måndag. Så vi kommer att gruppera bakom fiendens linje, klara fienden. Jag vet att vi ska utföra störstrid, det är allt jag behöver veta. Det klassiska jägarstridssättet antagligen. Yeah, so this one looks like the recruits are pretty excited about this exercise. It's probably because they're, going to be doing a lot more real stuff, chucking grenades and all of that kind of good stuff. So, yeah, I'm really looking forward to this one, guys. I think it's going to be a blast. Kommer ni hinna på utsatt tid? Fylla för? Absolut. Ja, bra. Packningen vi hade var ju ryggsäck 12. Vi har ju börjat lite på den. Jag är väldigt taggad på bärarna. Alltså. Det var inte riktigt allting som man vanligtvis brukar gå ut med, men det kändes på axlarna. Snörarna. Eller på det håll. Ja, jag tror jag. Så ja. Ja, nu kan man ta andas. Det är perfekt. Ja, bra.
Ja. Krigsrop på 3. 3. Gött. Framåt. Det var ju första gången riktigt. Vi gick med ryggsäck 12 och nu gick vi med ryggsäck 12 i mörker mitt i Bräske. So they seem to be carrying full weight this time as well. Those big massive Bergens on the back, there'll be a lot of weight in those troops. And I'd imagine a long walk before they even get remotely to where they need to be as well. So it'll be taxing from the start. I skogen. Fan, han redan börjar balla ur. Fruktansvärt jobbigt alltså. Jag ser inte ett skit om jag Det var ju knappt som man såg personer som stod 2 meter framför dig. Inräkning bakifrån. Inräkning bakifrån. Så var det flera gånger det blev avbrott för att sista personen, kön, hade tappat bort. 7, 8. Det är sant. Nej. Slut kom fram. Vi packade ner våra ryggsäckar i ett runt omkring försvar. Därefter så fick gruppcheferna order om vilka uppgifter de olika grupperna skulle genomföra. Samtliga vet vad som gäller, va? Nej. Nej. Vet inte exakt uppgifter. Nej, jag har inte exakt, nej. Har vi det? Vi kommer att framrycka. Spana mot tidigare känd gruppering. Brins minst till och med 02. Yeah, guys, we got some funny translations in this one again. I just need to explain to you a lot. It is auto-generated by YouTube. It's not me or anyone else doing it. It's auto-generated. So if you do see any funny translations, you know the reason why. Yeah, and my phone seems to be going off as well. It looks like my dad wants to get in touch with me. 00. Genomför eldöverfall. När eldöverfallet är klart kommer vi framrycka tillbaka hit. Vi kommer vara tidigast 05.15, senast 06.00. 3-4 kilometer. Fram. Den riktningen där vi... Vi gick en ganska lång bit för att komma dit. Just då var det väldigt nytt med gruppchef och vi skulle testa på att få vara gruppchef. Du fick en uppgift som skulle lösas, sen så hur det löstes, det var helt upp till mig som gruppchef och Steffen och fram till det. Men det var intressant, det var första gången vi gjorde något så stort i grupp liksom. Ja. Fordon! Vi har haft en fientlig sökpatrull som varit ute och letat. Framryckt in i skogen för att gömma oss. Du ligger ner och bara tittar ner i marken framför dig, bara försöker göra dig så liten som möjligt. Och du känner ditt hjärta bara slår och du är skitnervös för du vet inte. Yeah, I remember feeling exactly the same when some of the training exercises that we were on. Once you get in, especially in commando training, when you get into phase 2, you start doing a lot of troop level stuff where you're out on a night patrolling, and then obviously the enemy vehicles, which is manned by the staff members, your training team. You know, it's the sense of panic that comes in is phenomenal, like, because you're tired, you're worn out, and in your brain it's as real as it's getting. So yeah, I understand where they're feeling when they see those lights. You know, they're so tactically aware at this point. They want to do their best they can, and their hearts will definitely have been jumping out their chests, guys, 100%. Om de kommer att komma fram till det och hitta dig och alltid bara gå åt skogen, eller om du verkligen kommer att klara det. Ja, det är spännande, men vi har lite problem. Vi ska se vad gruppcheferna ska nu planera om lite. Vart är vi nu? Jo, framåt. Det var jäkligt gott att få en kopp kaffe. Jag ser en spaningsgrupp där man låg. Och då diskuterade vi i grupp att ha på så mycket kläder. Och jag som gruppchef ville då ha folk vakna, så vi tog beslutet att vi skulle lite mindre kläder på sig. Värme av. Vad spelar det för roll? Vi kommer att tappa fart när vi springer tillbaka. Vi kommer bli så varma så vi kommer att tappa konditionen, jag är ganska övertygad. Tänk efter, det är ju 3 timmar. Jag säger vad nu, jag kommer att ta beslutet med att vi kommer fullfölja det. Kommer och av. Och vi får i alla fall ha regn, det hade varit möjligt att vi legat där. Yeah, so I like the way he's doing that, making that decision there. He's came up with the idea. He's made the decision and he's sticking by it. It's important for your team, for your section,
whoever you're working with, to just appreciate who the boss is at that time and go with their decision. At the end of the day, they're in charge. We don't want anyone arguing or anything because it's their decision, guys, alright? And what he is saying, take your heat jackets off because of, you're going to be doing something physical and you're going to get hot, which will, result your fitness levels dropping, whatever, or finding it harder to do whatever physical activity you're doing. He is 100% correct in that, alright? I think he's made the right decision. Vad är ämnet i stridsväst? Sen placerade vi ut alla och väntade. Det är sparat. 2 timmar på ingenting. Nu väntar vi på ett perfekt tillfälle för att införa eldavfall. Det är svinkallt. Tanken var lite att lättare klä sig, att om du då fryser lite så ska det vara svårare för dig att somna. Men alla lyckades ändå liksom. Så fick man gå som väckningspatrull och väcka alla. Det var en paus där, jag tänkte att jag skulle spana lite själv, men jag somnade själv också. Så det är inte så att jag kan inte klandra folk alltså. Sen så kommer bilarna och rullar in och de ganska sent på natten då. De börjar upp eld och de liksom börjar agera. Sikta in er mot elden. Övriga gruppen öppnar eld efter mig då, så jag skjuter första skottet. Ganska saftigt eld. Right, so it'll be interesting to see how these young recruits react on their own. So if they're getting, if they're getting shot at by a fighting force that's bigger than them, they should retreat straight away. If they've got enough manpower in their section or group to be able to attack that position, and it makes strategical purpose to do that, and it's the correct decision, then they'd probably go and do a fire maneuver towards them, but it'll be interesting to see what they're going to do. Man ser de här B-styrkorna falla ihop. Självklart var vi inte i hamn, men det var en bra bit på vägen. Sen var det tillbaks till förläggningen, 1 timmas återhämtning. Man sov ju inte 1 timme utan man sov ju 20 minuter mellan gångerna. Så sen jobba om 10 timmar igen, så höll vi på så. Det var ju ett uppdrag på dagen, ett uppdrag på natten. Det var ju 12 timmars intervaller. Hållt observation mot ett fientligt område. Man skulle ju verka som en jägarsoldat, så det var ju störningsstrid, spaning, sen eldavfall, sådana saker höll vi på. Du gick ju inte med 12, gick med uppdragssäcken. Väldigt mycket gå fram och tillbaka till uppdragen. Vi hade ju Anton ut som gruppchef. Han är bra liksom på att leda. Rikslås vänster. Han tänkte inte bara på uppdraget alltid, utan han tänkte på gruppen också. Tog oss försiktigt och spanade båda lite ner. Ja. Och framåt tillbaka in i terrängen igen. Bra jobbat. Jag kommer att ta hand om dem. Hur är stridsvärdet på gruppen? Jag skulle säga att den är hög. So we're seeing now individual leadership coming through, and you do see this when you're in training. Natural born leaders, those who've got the courage and the discipline and the skill set to be able to take that step up and start leading people, will definitely be shown at this point, the more tactical parts of training. And the training team, the people in charge of training these young recruits, will be taking note of this as well, because those who tend to do well in leadership positions in recruit training tend to promote quicker once they've passed training. So it'll be interesting to see who displays more of those leadership qualities here. Also, it'll be interesting to see how that female gets on in this exercise, because she's still here, which is fantastic. I hope she passes. Bra. Det är trötthet, men det är lite segare än vanligt. Absolut. Och det blir det mörkt och folk är sega. Det får du ta med som gruppchef för din planering. Bra. Och inför nästa uppgift. Det som var jobbigast var sömnen, liksom, att vi inte fick sova så mycket. Gick det med ryggsäcken mitt i natten och bara nästan somna gåendet liksom. Det var 40 minuter att sova totalt. Då fick han ta den idag. Och så, får jag det någon annan gång. På linje! Genomsök! Yeah, soldiering is really tough, troops, and what you're seeing there is, they're getting sleep when they can, if they can,
and you'll always have one person on the lookout to see if there's any enemy anywhere. So every now and again you have to take the hit and not get any sleep, but for the greater good of the rest of your section, to be able to get some sleep. And yeah, this is probably the hardest part of all of recruit training, the sleep deprivation. You know, you never get enough of it. You're always working really, really hard, and you're playing catch up with sleep on a constant basis. So I've been through it. Many of you guys who've done this training, who are watching this video, you guys have been through it. So if you've been through it, you'll know exactly where I'm coming from. It is tough, alright, it is tough. But if you've made it this far on the video, guys, please smash that like button, and please subscribe to the channel if you haven't already. I'd really appreciate that. Ingenting än. Kolla! Så jävla kul. Jag vet inte riktigt vad man förväntar sig med AGU. Det är ju lite mer psykiskt jobbigt att ligga ute på uppdrag konstant i 2 dygn. Jag har fått 2 matportioner på 5 dagar, men förut så fick vi ingen mat på 4 dagar, så det är väl ändå positivt. Så att man försöker väl käka någorlunda mycket, så att om de tar maten så har man ändå fått i sig mycket. Efter det 4:e uppdraget så fick gruppcheferna nya order och vi skulle framrycka mot 300-metersvallen. Framåt, skytteled. Skytteled framåt. Det känns lite nervigt. There she is. So she's still in training. She's still smashing it, doing really well. And I hope to do a little bit more on this to see how she gets through the one of the hardest exercises you can do for this documentary, for this recruit training. It'll be interesting to see if she gets to the end. But yeah, the food, they're running low on it, so the energy will be down, and the exercise is intense as well. And he hit onto something then. He said this part of training is a little bit more mental than I thought. And I would put, honestly, if you want me to describe commando training in the Royal Marines, it's all mental, alright? Like I say, physically, after a certain while, your body turns off anyway. It's this that you've got to keep on, the mental game, the brain. You've got to activate it, because if this goes, then your body doesn't work anyway. Ja, men kul. Eller inte kul. Alltså, lite ont i fötterna. Jag vet inte fan vad jag på mig alltså. Jag är så pass trött på det här laget, så även en liten bit sömn, det skulle vara så underbart just nu. Vi ska, tro det eller ej, återhämta i 300-metersvallen. Där. Jag ska få sova in i natt så jag mår bra. Det är som ett 5-stjärnigt hotell nästan. Det här är helt underbart. Jag kommer vakna varm och torr. Då ska vi genomföra ett gruppchefsbyte. Jag jobbar som gruppchef. Här har du ändå inte kan orientera. Men vi kommer inte fram till slutet. It's good to see that these are still finding, you know, humour in this environment. In the Royal Marines, we had one of our ethoses was cheerfulness in the face of adversity. And, you know, at times when you really needed someone to crack a joke and make you laugh, you know, you really do appreciate it, especially in times like this when you are tired and hungry. You just need someone to be that morale boost, and it really is nice to have someone on your team who is that guy, you know. Jag käkar alldeles för lite. Tack. Mysigt. Man kryper ner i sin sovsäck och lägger sig ner på blunda och känner att nu är allting frid och fröjd. Skyddsutrustning på, kom igen, hjälp på! Hjälp på! Nej, inte skyddsmasken. Inte skyddsmasken. Det lät som en bok. Vi hann sova i 20 minuter. Folk skrev, alltså, nej. Kom igen, flytta, vad flytta på! Öppna flytta, kom igen!
Herregud min herre, titta på din ryggsäck, lägg ner den. Det här funkar ju inte. Du tappar ju bara massa grejer. Det var ganska mäktigt moment för jag var ju gasmask på och så bara sprang vi ut. So, it looks like the pressures just went right up there, guys. Alright? They've seemed to be coming under attack. Someone shouted gas, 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 so they need to don their respirators. And they've only had about 20 minutes sleep, if that as well. You know, most of them will be at that point of sleep where getting woken up at this point will leave them massively disorientated, alright? So, right now they're probably not going to know where they're at, what they're doing. They're going to be flustered, they're going to be pressured. It's going to be really interesting to see how they cope with this next bit. Himlen var helt så här färgad. Det känns verkligen som på riktigt liksom. Totalt kaos, men det var mäktigt att springa igenom. Man känner tårgas nog in. Hade man ju så mycket adrenalin i kroppen. Det sket man allt. Så bara springa härifrån med full packning. Chefen! Dra ner kroppen! Ner i trackan! Ner i trackan! Och sen gick vi ner i ett hål för att liksom gruppera oss och få på utrustningen. Här på ett red framför mig! Andra! Ja, har ni samtlig personal på plats? Ja. Materialen sitter på ryggsäcken. Ja, löjtnant. Bra. This looks intense now, guys. Alright, they've got full CBRN kit on. It looks like it's just going to get crazy, man. I'm really looking forward to seeing how this exercise develops because it looks really, really cool. Really tough, but really cool. Efter det så blir det inte lika kul. Vi kommer inledningsvis nu ligga på lite så vi kommer bort från den här platsen. Sen var vi tvungna att ta oss snabbt därifrån så vi halvsprang med stora ryggsäcken. Så jag vet inte hur jag mår faktiskt. Kommer marschen härifrån upp till Varberget. Det var en marsch på ungefär 1,3 mil. Det är gasmasker fortfarande på. Ja, det är lite. Vi kommer få en bort innan. Jag vet detta. Sätt på texten. Ja, typ alltså. Du har jobbat där så länge. Så vi börjar gå. Och vi går. Och vi går. Och vi går. Räkning bakifrån! Men det skyddsmasken gör är att den begränsar ju syret. Den begränsar ditt synfält. Det är klaustrofobiskt och det är för jävligt. Alltså jag hade verkligen tänkt att det värsta kommer hända. Yeah, those gas masks really do limit your oxygen intake. It is really, really tough to breathe. It's not pleasant, guys. It makes you think about reality of if you ever had to do that for real, it must be horrendous, okay, to have to potentially fight with that mask on. It all goes through your head, and it'll certainly be going through these recruits' heads right now. If you've been through this experience in any part of the military, please drop us a comment of how you felt when you had that gas mask on. It's not nice, is it? Det kom hända på AG. Så att jag var beredd på att man typ kommer dö. Så det var faktiskt inte så farligt eftersom jag var verkligen beredd på det värsta. Ja, jag hade tufft den marschen. Så det kom några tårar. En annan ytterligare en där som jag upplevde som mycket jobbigt var det att man har alltid legat i framkant fysiskt. Men det låg helt plötsligt sist liksom. Och det var, jag tror också att det är rätt nyttigt ibland att kan man få den här, för känna det att det kan man inte vara bäst. Och man fick liksom något sätt en flashback till varför man gjorde det. Jag vill inte fråga mig själv om 15, 20, 30 år hur bra jag kunde blivit när jag väl var här liksom. Och kommer till den här insikten att shit, nu är jag ju här. Där jag ville vara inför en utbildning. Jag ville testa mig själv och se hur bra jag är. Och då blev det helt plötsligt en helt annan grej. Man kände det var någonting som var som någon annan kraft nästan. Liksom, tog in och fick en och vända den här negativa tankespanen till uppåt igen. Liksom, hur bra jag kan vara i min lägsta nivå. Så det helt plötsligt från ingenstans. Det blir ju liksom marschpass. Det blir bara enklare och enklare. What he's talking about there is he's basically having a word with himself, like what we did many a time. For me, the hardest point in training in the Royal Marines was the accumulation of the fact that we did loads of tough things all together, but the 30-mile route march at the end for me,
I had to have that word with myself a few times because I had nothing left in my system at that point, and I was running on injuries and stuff like that. But I really did have to have a word with myself and to say, you know, why am I here in the first place? And yeah, all of the things he asked himself, I asked myself as well. Do I want to fail this and regret it 10, 15 years down the line? The answer was no. So I cracked on and I got what I deserved, you know. I got my green beret. So it would be interesting to see how many people actually get through this part as well. Det är ungefär vad jag tror 9 timmar av vandring med paus inräknat såklart. Så kom vi fram. Tja Bogge. Klart det. Nej, något var hemskt alltså. Fruktansvärt hemskt. Nej, usch. Jag bara gick. Nu ska jag snart få vila. I 1 timme. Karl var lite schysst så jag fick sova en halvtimme till. God morgon. Alltså jag tycker att det har gått bra fram tills nu på morgonen. Då var det svintungt. Upp. Mamma har bakat bullar. That's a good effort. So she did make it through that 9 hours worth of marching through the night. She's a strong girl, real strong girl, and those recruits right now, their feet will be absolutely in bits. They'll be really struggling with the feet because marching any amount of distance for that long, you know, is tough with that kind of weight. So I feel their pain, guys. I've been through it. 20 försöket att byta av. Misslyckades. Ska jag byta om så du kan få sova lite? Det skulle vara underbart. Jag lyxar till det. Varm mat. Man känner sig lite gråtfärdig. Det är inte att man är ledsen liksom. Man är liksom bara trött. Och det är liksom inte över än, det är det som är det värsta. Det började med att de skickade ut på patruller i de olika grupperna. Skulle vi börja reka inför ett plutonsöverfall som skulle komma till kväll. Allt det suger fortfarande. Det är riktigt kallt. Kom och jobba på försvaret. Det är jättekul. Man lär sig frysa jättemycket. Nej, fast får man bara en gång i livet. Det är jättekul. För det är något frusit som... Jävlar vad ja, skitsamma. Vi ska sabotera ett... Yeah, this exercise is really tough. This is a tough part of their training, and I can see that for myself now. It's definitely an eye-opener, guys. You know, this training isn't easy at all. Men grabbar, vad var det? Ammunitionsförråd eller? Artilleribatteri var det. Vi har fått orientering om att om fiender hör oss eller efter när vi har påbörjat våran attack så ska de kunna anropa på förstärkning i form av pansarskyttfordon inom 20 minuter. Börjar se byggnaderna. Vi har en lyspatrull som är redo att lysa upp hela området. Vi vet att när väl lysen kommer, då är det dags. Så han har ett swoosh. Det bara smäller och vi tar mark. Stridsställningen bakom ett hus. Vi försöker spränga artilleripjäser. Så kommer det där jävla pansarskyttfordonet inom 10 minuter istället för 20. Vi måste gå lite oss bakåt. Jävligt häftigt att göra. Kanske lite oorganiserat med första plutonsöverfall. So they're doing like a platoon attack on vehicles and stuff, and he's just mentioned there the vehicle came 10 minutes early. So what the training team and the superiors are trying to instill in these recruits is nothing in war is set in stone, and your enemy isn't going to abide by timelines. They're going to do what they want when they want. So it's allowing for these recruits to expect the worst and never to be able to plan for anything really. So as they found there, you know, they've planned for something, it's changed, they've got to adapt and overcome. It's as simple as that. Men vi hade en grundplan vi skulle göra. Så började vi springa upp för det här jävla berget igen.
Och där när vi kom fram till grupperingsplatsen så ser vi helt plötsligt att de grillar hamburgare och... Jag tänkte, shit, den kommer få mat. Av med stridsutrustningen, vapnet på stridsutrustningen, på med värmerocken och fram med kåsan. Det var riktigt fint. Hela jag är blöt. Har det minusgrader? Och ställer vi upp på linje bredvid och vi blir totalt uppspelta. Nu har vi förtjänat lite hamburgare. Detta är en fångövning. Motstånd och flykt är förbjuden. Jag kommer ihåg att kolla på min stridspanskamrat och ser jag munge för bara vända om. Gå ner rakt i backen, det var ju ord och inga visor. Whoa! Hang on, I'll put my camera properly. So, it's just changed up an awful lot then, troops. That last bit even took me by surprise. I can't wait to watch the next episode to see what's going to happen. It looks like they've been obviously thought they were going to get a burger or something, and it's changed into a different part of the exercise where they're going to be captured. So it's almost a bit like SEER training, survive, escape, resist, evade kind of thing. I don't know what that's going to be about. If you do know what it's going to be about, drop me a comment in, let me know. But I'm really looking forward to this, as I'm sure all of you guys are looking forward to it as well. Whoa, yeah, that was the best episode today. Really enjoyed it. If you enjoyed it, please smash the like button. Please subscribe to the channel if you haven't subscribed already. Make sure you press the notification button so you get notified when this is going to go live every single day. And join the Discord group, guys. The Discord group is where you can chat to me or anyone else in the community. You can even speak to Ranger Rick, who is the lieutenant on this series. He's in that Discord as well, troops. So dig out blind, get amongst it, and enjoy it, troops, okay? But other than that, see you tomorrow for the next episode. Have a good one.